Ljungskile SK presenterade idag ett nyförvärv i amerikanen Charlie Campbell. Charlie är en 25-årig yttermittfältare från Chicago som närmast kommer från spel i Orlando City som spelar i den amerikanska andra divisionen. Kontraktet sträcker sig fram till sommaren men kan förlängas om alla parter är nöjda. Det handlar om en spelare, det handlar om Charlie Campbell från Amerika, närmast från Orlando, serien under MLS, som har varit på provträning 2 veckor med oss och vi har kommit överens om att jobba ihop. Och vad är det ni ser hos honom? Vi ser en yttermittfältare som en tvåvägsspelare, alltså att lika bra offensivt som defensivt, en väldigt spelskicklig spelare, passningsskicklig, smart spelare, en fantastisk kille. Så det är mycket positivt vi ser med han. En annorlunda spelare än vad vi har. Har han spelat i Sverige innan? Nej, det är första gången han är utanför Amerika. Hur gammal är han? Han är 23. För övrigt också kompis med Patrick. Så egentligen ett tips från Patrick i somras att han skulle passa bra in hos oss. Och det har han verkligen gjort.